Och säger Siv, nu vill vi veta ditt allra bästa träningstips. Mitt allra, allra bästa träningstips, det som jag är mest glad för att jag har lärt in, som jag är mest brukt för, är omvänd locking. Bra! Okej, vad är det som är så bra med omvänt lockande då? Att man kan träna fokus. Att man kan styra hundens fokus dit man vill. Att man kan lära hunden hålla fokus länge av gången på en ting. Att man kan bruka det för att få hunden till att hålla position i alla blyövelser. Både med mycket muskler och lite muskler. Att man kan bruka det till allt. Finns det några nackdelar med omvänt lockande tycker du? Nackdelen må være hvis man ikke kommer seg bort fra den hjelpen, og det er jo en hjelp. Hvis man blir sittende fast i at hunden bare kan det, når du bruker omvendt locking. Det er nackdelen med det. Takk. Så man skal bruke det med omhu. Japp.